Och det där var introt. Oh shit, jag får värsta headshotchen. Headshotchen. Good luck. Fan, jag måste hämta vatten, vänta. Hello, bli. Privet. Han var fönster, så att säga. Oh, han... Alltså, jag kommer hoppa ut ur mitt fönster, alltså. Beror på vilken våning du bor på, om du ser bottenvåning. Nej, jag ska inte. Har ni sett en fin headshot, eller? Ja, oh, den där var snygg. 3-4 ruscha mid. Ja, och Nikola, han är 5 rankar över sin förra rank. Ja, jag var MG2 förut. Ja, alla ruscha mid. Vänta, va? They all rushing. What? Why? I don't know. Alltså, han låter... Why? Du låter liksom en döende luftballong. Håller på där. Hörni, kom ihåg att dricka vatten, barn. Kom ihåg, barn, vatten är viktigt. Men det är det man, jag ber dig, ring er kompis här 3 på natten och bara, glöm inte att dricka vatten. Stay hydrated, my friend. Du vet att när du känner dig törstig, då är du redan uttorkad och det är väldigt farligt för din kropp. Kolla dina kills, det är dina extra kroppsår. Sluta blocka mig! Jag kommer dö! Min video kommer bli age restricted för suggestive content. Står på varandra här mitt på A-site. Va? Jag såg en såhär Zeus lightning. They're all long. De kör säkert strat roulette eller något. Kolla på alla deras 5-year pins. Alltså det tråkiga är, det är easy win och så får jag inte ens upplevelsen av att döda någon för jag sa en amazing ping. Ja, ah, nu är den bra. Ja. Jag kopplar ur den och kopplar in i en panini grill istället. Nej, det funkar bättre. Komplant. Komplanta, du har bomben. Droppa den till mig. Aha. Droppa den upp hit. Oh shit, värsta. Jag gjorde... Ser du... Storm mig. Okej, då jag går av. I have my fruit salad in my PC. Hur lever jag? Bra fråga. Så dog du. Oh, han var bakom. Fan vad dålig du. Hörde du inte att han existerade? Jo, jag hörde honom. Jag vill bara visa dig hur du spelar. Aha. Oh. Ey, du fick en weapon case, bro. Legitness, vänta. Hur mycket kostar det där? Det kostar över 1 i alla fall. Jag måste checka hur mycket det här kostar. Säg inte hur mycket den kostar. Nej, vänta, jag måste se. Säkert inte så skitbillig. Halv euro, vänta. Jag bara, säg inte allvar. Ey, Erik. Den är 0,20. Fan vad dåligt, de är säkert mer common än andra. Ja, men, hejdå. Ja, hejdå, vi ses. Nej, helt ärligt, jag tror den kommer gå upp i pris. Du, Erik, du vet jag skämtar. Checka CSGO Weapon Case, det är 6,17 euro. Ja. Ey, säg ni det profit? Oh my god! Hallå? Jag hängde mig själv, men repet gick sönder. Aha, 6 euro profit från ingenstans. Du, jag fick det där på kamera. Ey, yo! Ey, det där är legit. Ey, jag har 2 såhär gamla cases. Jag har Bravo case och jag har CSGO Weapon case. Kan du sluta hänga dig själv? Hallå? Håller på och dör här. Ja, men jag ska sluta filma nu för vi ska köra. Thanks for watching, boys.